Legalisering av cannabis skulle leda till ökat drogmissbruk. 3, 2, 1, gå. Jag tror inte ska säga det på det fint, men jag känner inte, det kan inte bli värre här i Sverige. Alltså Sverige, det är bara fakta. Sverige har ju högst överdosfall i Europa. Vi har ett system där de som är sjuka, jag anser drogbruk som en sjukdom, inte har någon väg ut. För att dels har vi väldigt hög straff och väldigt höga social och laglig stigma runt drogbruk. Så när en person väl startar bruka och de har ingen väg ut, för de vet om de tar upp det, då kommer de tappa jobb, tillgång till sin familj, vad nu är. Det enda utgång de har för att hantera vilken smärta eller vad nu som fick dem att starta är att bara fortsätta. Jag känner att om man skulle legalisera, det skulle bidra till en miljö där de som är beroende, de som genuint har problem med droger, att de skulle kunna få en väg ut. Jag är ju för avkriminalisering av droger och inte legalisering. För att jag håller helt med det du säger. Det är ett så stort stigma kring missbruk idag och droger. Alltså ett missbruk är ju en sjukdom. Och skulle man avkriminalisera användningen så är det så många fler som skulle våga söka hjälp för sitt missbruk, vilket skulle leda till mindre dödsfall. Men jag anser också att en legalisering och inte en avkriminalisering skulle bidra till att normalisera droganvändning och göra det mer acceptabelt, vilket jag tror skulle öka missbruk. Alltså jag tror legaliseringen skulle såklart leda till att mer folk konsumerar cannabis. Men det skulle också leda till att vi skulle kunna informera dem bättre om alltså, exakt vad det är och hur mycket, så här, vad är ens gräns liksom. Också att när man köper typ från en langare, då vet man inte vad som är i den. Och det kan ju leda till mycket värre missbruk än om man köper från typ, vi säger att staten säljer då cannabis. Då vet man ju vad som är i den. Jag håller helt med om att legalisering, det är ju mycket farligare. Det ger en laglig grund för att sälja och konsumera narkotika. Och vi har ju en ganska stark narkotikalagstiftning i Sverige, så om vi börjar rucka på den, då kan det få vidare konsekvenser. Men som ni alla har sagt, alltså vård, det är ju superviktigt. Och målet ska ju vara att så få som möjligt ska komma till skada. Det är det man måste grunda sin politiska bild av. Det är många politiker som har det som en trendfråga nu. Jag tycker de borde ha det i åtanke. Du säger då att du vill inte, det är farligt att skaka om det här jättesnabbt och allt för mycket. Och det är för att du anser det är en bra det vi har. Men på vilket sätt tycker du våra lagar faktiskt hjälper människorna i Sverige? Jag anser inte att det vi har är tillräckligt. Men målet i narkotikastrafflagen och annan lagstiftning, att vi ska ha så lite narkotika som möjligt i samhället. Det är någonting som jag helt håller med om. Och skadorna ska minimeras på alla möjliga sätt. Ja, alltså, jag har ju själv nära som är missbrukare. Och jag vet att hade droger avkriminaliserats, hade ett missbruk avkriminaliserats, så hade ju de kunnat söka hjälp mycket tidigare. De flesta som är fast i ett missbruk vill inte vara fast i ett missbruk. Men det är svårt när man blir klassad som en brottsling för att man har en sjukdom. Det har visat i studier att de som ofta liksom tar cannabis också har en benägenhet att dricka väldigt mycket och hamna just i missbruk. Och liksom, om man då gör det lagligt så tror jag att det skulle leda till att personer vågar testa mer, vågar tänja på gränserna. Liksom. Och där tror jag att många som mår dåligt redan, för vi har väldigt stor psykisk ohälsa i Sverige också, att jag tror att folk som redan är på botten inte skulle må bättre av det, utan jag tror att de snarare skulle påverkas negativt och att de skulle tänka, men shit, det är ju ändå lagligt. Och sen så blir det svårare och då tror jag att det skulle belasta sjukvården mer, liksom, att man gör det lagligt. När man kommer göra, som du sa, mer tillgång, då kommer fler kunna använda det. Men jag tror det mer kommer vara så för lite i början att alla vill ha så mycket som möjligt först. Och sen när man väl får, så när man går ut och dricker, men oftast kommer man inte dricka varje helg eller varje dag. Många börjar ju också röka för att det är olagligt. Man känner så här, man är ju tonåring och man vill få den här rebelliska känslan. Så här, så man börjar förbjuden frukt. Ja, exakt. Förbjuden frukt. Man börjar ju röka också för att det är så här, det här är olagligt, det här får man inte göra och det är en kul grej. Liksom. Om det var legaliserat så skulle kanske inte lika många ungdomar så här, testa. De skulle bara, det här är så här, när jag blir äldre kanske jag tar det. Men just nu så det är inget för mig. Liksom. Nästa påstående. Om cannabis är förbjudet borde alkohol också vara det. 3, 2, 1, gå. Jag personligen är nykterist. Jag är för legalisering av cannabis. Men jag känner också att om vi har samma lagar och samma typ av krav på cannabis och vad vi anser om det, men har någon slags blind spot för alkohol. Alltså en sak som är
går inte att förneka. Till exempel när en person dricker alkohol, de har sämre konsekvenstänk, de har ökad våldsamhet. Jag tycker personligen då att om man ska ha sån typ av stigma runt cannabis, som är egentligen en drog som jag personligen inte brukar, men jag anser inte vara lika farligt som folk anser, då borde man också väl kunna tänka på alkohol på samma sätt. För jag känner att alkohol är så accepterat i vårt dagens samhälle att vi typ ignorerar hur skitigt det är för vissa människor. Vi har bara accepterat att alkohol är bara en del av vår kultur. Medan vi behandlar cannabis som en så här dödsdrog, man bara dör om man ens kollar på det. Alltså jag håller med det du säger, men jag känner inte att jag kan stå på 100% ja, för jag dricker själv alkohol ibland. Så om jag skulle stå på 100% ja, det skulle vara dubbelmoral liksom. Ja. Det är det som blir så svårt. Jag ska ta studenten i sommar och då är det en grej så här, vi ska fira 150 dagars, vi ska fira 100 dagars och så här, då går man ut och dricker liksom. Men jag vet ju själv vad alkohol gör med mig och med folk nära mig. Men, ja, det är därför jag står här också, för det känns liksom... Alltså, vi kan inte ta bort alkohol, för det har ju varit så inne så länge. Liksom. Alltså, realistiskt sett skulle det inte gå vad man gjorde. Liksom. Men det känns ändå jättedumt att cannabis är olagligt när alkohol tillbringar till så mycket mer problem och skada än cannabis. Men alltså, vi tycker ju samma sak ju. Men vi är på två olika sidor. Och det är för att jag har ju jag tycker det är inget fel att vara hycklare. För vi alla är hycklare på ett eller annat sätt. Men jag känner att anledningen till varför alkohol är så normaliserat i dagens samhälle, det är för att det finns alltså en mycket större industri, det finns en mycket större kulturell koppling med alkohol. Alltså vad tänker man? Tänker på och nästan ingen pratar om det, att förbjuda alkohol. Liksom. Ja, och det är för att det är en sån del av svensk kultur. Vad gör man på så här fredagkväll? Jo, man tar bira med grabbarna. Typ så här. Och det är bara så. Man kan inte ens tänka sig att leva utan alkohol. Nej. Och det är därför vi kan bara ignorera problemen med det. Men jag känner, om vi ska ändå ha den här... Om vi som svenskar här i Sverige tror på den här rätt ska vara rätt och alla ska följa samma lagar, varför ska vi ge undantag till alkohol? Jag håller med, det typ kommer vara omöjligt att ta bort alkohol från det svenska samhället. Jag känner liksom lite att men det ena ska inte utesluta det andra. Alltså jag köper absolut vad du menar med att alkohol, men det har så många negativa konsekvenser som vi inte riktigt pratar om. Det är absolut, men det tycker jag liksom är en fråga i sig. Jag tycker inte att man ska addera ytterligare någonting som kan ha så negativa konsekvenser. Men jag känner liksom bara att cannabis, alltså jag har haft en kompis som fick en psykos när hon testade röka på för första gången. Och jag känner liksom att vi behöver inte addera någonting som återigen kan bli problematiskt när vi redan har alkohol. Både cannabis och alkohol är droger om man använder definitionen. En drog är någonting som är beroendeframkallande, personlighetsförändrande och skadligt till vissa grader. Och att alkoholfrågan inte går att driva håller jag inte riktigt med om. Det är ganska enformig diskussion idag. Alkohollobbyn har mycket att säga till om. Nästa påstående. Legalisering av cannabis skulle minska kriminaliteten i samhället. 3, 2, 1, gå. Jag tror att det finns en drogmarknad kommer inte påverkas av att liksom, om vi legaliserar liksom cannabis och det blir lagligt. Det kommer fortfarande finnas en marknad, och om inte cannabis då blir det någonting annat. Jag tror inte att det kommer vara så pass avgörande att det liksom blir att nu försvinner kriminaliteten, för att just droger och kring gäng och sånt, alltså det är så himla mycket olika och så himla mycket. Det finns nya substanser typ varje minut, känns det som. Liksom. Så att jag tror inte att det i lång sikt kommer hjälpa. Tyvärr. Jag tror att det är väl en bra början att få ut cannabis. För det är ju den största försäljningen av drogerna i Sverige. Så om vi börjar med att ta ut det, då kan vi sen fokusera på de här andra drogerna. Att kunna göra det bättre. Ja, för jag tror att all kriminalitet skulle ju inte försvinna. Liksom. Men jag tror definitivt att det skulle minska kriminalitet. För att då blir ju marknaden för olaglig drogförsäljning mindre. Det handlar också om definition av så här, kriminalitet kommer alltid finnas ju, men det är på vad man definierar som kriminellt ju. Det kommer fortfarande finnas andra typer av kriminalitet som mord och andra typer av drogförsäljningar. Men om man legaliserar då cannabis, man kan ha de pengarna för att bekämpa annan typ av kriminalitet. För till exempel om staten skulle äga på samma sätt som vi har så här, Systembolaget, då skulle de skattepengarna kunna användas för att stoppa gängmedlemmar från att hamna ännu djupare i problem. Man kan hjälpa de som har svårt ekonomiskt så att de inte går till olika kriminella aktiviteter.
Så jag håller med 100% att om man gör cannabislag, det är inte som att vi kommer att leva i utopi och allting kommer att bli bra. Men bara för att det inte blir perfekt, det betyder inte att vi inte ska ta ett steg framåt. Nej, men alltså jag kan också känna typ lite så här att en legalisering kan skapa mer problem än den nödvändigtvis löser också. Typ liksom att fler folk blir beroende, att fler folk kommer in i kriminaliteten och gängen och så. Enligt statistik där man har legaliserat cannabis så har det minskat mycket. Obviously så kommer ju kriminaliteten av att bruka och sälja cannabis minska om det är lagligt. Jag tycker inte vi ska sätta så här likhetstecken mellan vad som är liksom juridiskt rätt och vad som är moraliskt rätt. Det måste ju iakttas för sig själv. Vår syn på om cannabis borde vara någonting som vi ska ha i samhället eller inte. Alltså jag står på ja för att det går ju inte att säga emot att det skulle minska kriminaliteten, men sen är det värt det. Vad är följden av det på lång sikt? Kriminalitet har ju en tendens att ske som ett nätverk, att inte enskilda kriminella aktörer. Nästa påstående. Vad partierna tycker om legalisering kommer påverka hur jag röstar i valet. 3, 2, 1, gå. Jag känner att cannabis, det är ju en viktig fråga, men alltså, det är ju såklart inte det viktigaste kanske ett parti ska ta upp eller prata om. Så det är väl därför jag står på delvis nej, för att det skulle inte påverka helt min syn vad jag tänker om dem. Men Alltså jag står här för att partiet jag vill rösta på är ganska mycket för att legalisera. Men ändå så är jag kvar i det partiet och håller mina åsikter starkt där. Så att jag tror inte att det påverkar mig så mycket, men absolut, det är någonting jag har tagit in när jag liksom tänkt på vad jag ska rösta. Det påverkar väl lite, men det är långt ifrån den viktigaste frågan, så därför står jag på delvis ja. Så vi står på olika fast av samma anledning egentligen. Alla politiska frågor hör till grupperna, folk som kämpar för att det ska bli bättre för folket. Demokratiprocessen, demokratikampen, inte demokrati som valsystem. Och mot de som har mycket makt i samhället. Till exempel de som förespråkar cannabis genom lobbying. De stora företagen och lobbygrupperna. Sen håller jag med er om att det finns många viktiga frågor. Alltså min centrala politiska ideologi är inte kretsat kring legalisering av cannabis och heroin och sånt. Jag har så mycket annat jag kämpar för och verkligen tror på. Så att om man behöll cannabis helt olagligt för resten av livstid eller tvärtom gjorde det lagligt imorgon, det skulle inte vara avgörande rösten för mig. Jag tror alla kan hålla med om det. Jag vet jättestarkt vad jag ska rösta på också. Ja. Men det hör ju till den stora helheten av partiets frågor och inte liksom bara den här lilla delen. För att man kommer ju aldrig hålla med ett parti till 110%. Alltså det kommer alltid vara någonting som man inte håller med om. Det är inte livsviktigt, men ifall de säger att de är 100% emot så skulle jag nog inte rösta på dem. Tack. Det var alla påståenden.